är väl många som vill dölja sitt ursprung och inte kännas vid vad de är för någonting, utan det är vad vi kallar bondtattare. Men vad kan det bero på att man känner en obehag att gå ut och tala om det? Ja, de skäms väl för sitt ursprung, jag vet inte. De ser kanske ner på oss övriga, jag vet inte det heller. Det är väl ordet tattare som skrämmer dem, jag vet inte. Eller också kanske att de vill vara lite finare då. Men det finns ju många av oss resande som också kan kalla sig finare. Det finns ju, ja, det finns läkare, det finns till och med, jag känner en duktig kirurg. Det finns präster. Det finns andra stora affärsidkare. Skådespelare, kända sådana. Inom musiken, sången, finns det mycket. Du ser som en sån känd musiker som Kalle Jularbo, Kalle Karlsson, som han hette. Det var en riktigt djup tattare. Men utåt ville han ju inte vara någon. Djup, det menar du alltså? Ja, utav riktigt äkta, icke utblandade respekten. Hold on.